Fötterna ruttnar i krigets Ukraina. I 4 timmar under fredagsmorgonen har flyglarm ljudit över hela Ukraina. Regionerna Zaporizjzja och Charkiv ska ha utsatts för massiva ryska robotangrepp. Att Ryssland skulle trappa upp offensiven till årsdagen den 24 februari har Ukraina varnat för länge. President Volodymyr Zelenskyjs budskap under sitt besök i Storbritannien och Bryssel i veckan har varit tydligt. Ni måste ge mer vapen, mer stöd om vi ska klara att stå emot och vinna över Ryssland. Striden om framförallt de östra delarna av Ukraina sker i blod, lera och tårar. Det berättar den svenska sjukvårdaren Nils Eriksson för Studio 1 i Sveriges Radio. Smärtsamt vittnesmål: strax före jul befann sig han sig i en improviserad bunker på en leråker i ukrainska Bachmut. Då bröt helvetet lös. Hans vittnesmål om hur det är vid en av krigets frontlinjer är smärtsamt att lyssna till. Han berättar hur en massa av ryska soldater kom emot bunkern. Samtidigt som det regnade artilleri över dem försökte de evakuera i en lastbil. Nils Eriksson tvingades vårda en skadad soldat som låg ovanpå 2 avlidna soldater. Mannarna flög som vantar i lastbilen under flykten. Nils Erikssons knän och fotleder hoppade ur led. Men värst tog ryggen stryk. Till skillnad från sin bästa vän på plats överlevde han, men en blödning i ryggmärgen har gjort att han idag sitter i rullstol. Fötter ruttnar i lera när SR intervjuar honom. Är han hemma i sitt radhus utanför Örebro. Han beskriver erfarenheterna från östra Ukraina som en mardröm. Ett slagfält som bara kan jämföras med första världskriget eller belägringen av Stalingrad. Allt är kall, blöt lervälling under ständig beskjutning. Under hösten och vintern har de fått in soldater med trench foot. Det innebär att huden och musklerna ruttnar när fötter och ben varit kalla och blöta för lång tid. Men värst av allt är de ryska krigsbrotten, menar han. Soldater söker vård för tortyrskador, döda kroppar har skändats och stympats. Antalet skadade är enorma, med allt ifrån bortsprängda kroppsdelar till sår stora som fotbollar, förklarar Nils Eriksson. Förbannad på omvärlden. På bara en månad förlorade han 10 vänner. Man är förbannad på resten av världen för att de inte gör mer för Ukraina. Den känslan känner jag starkast, säger Nils Eriksson. Ändå vill han så snart som möjligt ner till Ukraina igen. Utbilda vårdpersonal är möjligt, även i rullstol. Europas makthavare borde ställa sig frågan. Gör vi verkligen allt vi kan för att få slut på krigets vidrigheter? Publiört publicerat 10 februari 2023, kiloliter. 16.